glasstruten. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing är på väg till parken idag. Hejsan, Algot! Oj, Algot är varm. Han har hittat skugga och svalka sig. Är det skönt under bänken? Flopp! Det är Gina! Mm. Kan vi köpa en glass, Flopp? Snälla? Och varför inte? Mm. Jag undrar vad hon är. Oj, där är hon! Ja, kom då. Hallå, Mulle! Skynda dig nu! Kom! Åh nej! Röd kanin. Det blir snart grön kanin igen. Kom igen, gröna kanin! Vi måste gå över! Vi vill köpa en glass! Vilken smak är du sugen på idag? Jag vill ha morot. Vad vill du ha för något då? Jag tror jag tar ett fruktspett idag. Åh, ja. På en stor pinne med chokladsås. Smarrigt. Precis. Oj! Kom nu! Vi kör! Men var är hon? Vi får lyssna lite. Äsch, jag hör den inte. Där! Där borta är hon, kom! Okej. Skynda dig! Nu köper vi glass. Där har vi henne. Åh nej! Titta! Tyvärr, vi håller på att måla bron så ni blir tvungna att gå runt. Men vi ska köpa en glass! Och Gina är där! Och hon åker iväg! Jag förstår. Ja, men kom då. Ni får smita igenom. Tack så mycket! Varsågod. Tackar. Hon åker iväg! Ingen fara, det ordnar sig. Vi kommer i fatt henne. Okej, skynda dig då! Tack igen! Lycka till! Gina! Vänta på oss! Varsågod, hoppas det smakar. Tack! Gina! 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 Åh nej! Gina! Nej, men vad häller du om, Mulle? Jag förstår. Dagens två sista kunder. Hej på dig, Bing! Hej, Gina! Hej, Gina! Och hejsan, Flopp! Ni höll på att missa mig. Hej, Mulle! Vi sprang efter er. I parken och över bron. Vi sprang och sprang. Då är du säkert varm nu. Men här kan vi ordna något gott att svalka dig med. Vad vill du ha? Kan jag få en morotsglass? Med chokladsås, tack. Självklart. Men först, säg mig något väldigt, väldigt viktigt. Vill du ha den i en bägare? Eller en strut? Strut, med öron. Då säger vi det. Choklad. Varsågod. En morotsglass med chokladsås i en strut med öron. Tack, Gina. Oj, smarrigt. Jaha, och du då, Flopp? Jag tar ett fruktspett, tack, Gina. Men chokladsås på också. Just det. Jaha. Ett fruktspett med chokladsås. Det ska bli. Varsågod. Härligt. Tack så mycket. Välbekomme. Då så, Mulle. Nu är vi klara. Vi ses igen. Det gör vi. Tack, Gina. Hej, svejs. Hej då, Mulle. Hej då, Bill. Hej då, Flopp. Hej då, Mulle. Kära värld. Min goda glas! Nej! Kan du lägga tillbaks den? Det går inte. Den ligger smutsig på marken. Det var ju tråkigt. Gina åt. Och jag ville verkligen ha min glas. För den var så smarrig. Och nu är den smutsig. Kom. Här, är du snäll och håller den här åt mig?
Det rinner om den, Flopp. Oj, då får du nog slicka på den. Jag har ingen glass mer. Och Gina har åkt iväg och jag har ingenting. Fast du har ju kvar struten. Och det verkar som om vi har ett fruktspett. Det är ju ditt djur. Har du lust att dela det med mig? Vad tycker du bäst om? Jag tycker om banan. Okej, här. Lite banan. Banan. Vad sägs om lite melon? Oh. Var det gott? Mm. Mums. Tack snälla Flopp. Jag gillar ananas också. Ja, självklart. Det blev en god fruktstrut istället. Mums. Mums, mums. Jag såg Gina, så vi sprang och sprang. Och vi kom fram i sista minuten. Men sen ramlade min glass ut och den blev alldeles smutsig på marken. Och jag blev ledsen. Jag fick inte någon glass. Men Flopp gav mig en fruktstrut istället. Och den var, smarrig. Att äta en fruktstrut, det är någonting för Bing. Jag älskar fruktstrutar. Gossefilt. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing har haft mycket att göra idag. Kvack, kvack, kvack. Kvack, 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 kvack. Då så, Bing. Nu har du badat. Kvack. Pyjamasen är på. Kvack. Så vad ska vi göra nu? Filten! Filten? Är du säker? Jag trodde tandborstning kom efter pyjamas. Filten! Bara en liten kramflopp. Oh. Den är så mjuk. Ja. Och den luktar jättegott. Ja, visst, jag älskar filten. Mm. Den är så gosig. Mm. Du får pröva nu. Ja, den är gosig. Gosig. Badet klart. Japp. Pyjamasen på. Japp. Filten är med. Japp. Känns allting bra och gosigt? Japp. Och nu då? Skuttesvårs. Skuttesvårs? Japp. Skutte måste också göra sig klar för att sova. Jaså. Och titta, han är en gosefilt han med. Precis. Hans mantel är hans gosefilt. Vad gosig. Varsågod, Skutte. Nu får du krama din gosefilt. Har inte du och Skutte glömt en sak? Oj, tänderna. Jag har inte borstat tänderna. Tror du att du och Skutte kan svorsa till badrummet och borsta tänderna tillsammans? Ja, visst. Skutte. Va? Bing. Ja, vadå? Här får. Så där, ja. Skutte. Svors. Svors. Du får sitta här, Skutte. Är du klar? Stopp, stopp! Jag kan själv. Inte för mycket, det räcker med en klick. Spotta. Följ. Ding! Ja, det gjorde du bra, Bing. Och nu är det Skuttes tur. Okej. Ding! Bravo, Skutte. Rena och fina. Japp. Då så. Bad. Ja. Pyjamas. Ja. Filtmantel på. Ja. Skutte svorsad och klar. Ja. Tänderna borstade. Ja. Och nu då?
Nu måste jag kissa. Okej. Är du färdig? Ja. Åh, flop. Vad är det? Filten blev alldeles våt. Ja, den är alldeles våt. Gör en torr, flop. Det går tyvärr inte. Filten har varit i toaletten, så nu är den smutsig. Jag måste ha filten när jag lägger mig. Jag vet det. Men filten måste in i tvättmaskinen nu. Nej! Jag tvättar filten medan du sover. Imorgon kommer den att vara ren och torr igen. Men jag behöver filten! Och jag ska ju lägga mig! Jag måste ha den att krama! Mm. Jag vet. Något att krama i sängen. Men kanske Skutte kan dela med sig av sin filt. Den är för liten. Ja, den är liten. Men hur känns den? Den är mjuk. Och hur luktar den? Den luktar jättegott. Är den gosig? Den är inte lika bra som min filt. Men den är gosig. Tillräckligt gosig för läggdags? Ja. Men bara den här kvällen. För jag kan väl ha min filt imorgon? Absolut. Men då så. Bad? Ja. Pyjamas? Ja. Skutte svorsad och klar? Ja. Tänderna borstade? Ja. Filten klar? Ja. Är det något mer? Saga! Okej. Precis runt hörnet bor en vän till dig. Nu ska Skutte gå och lägga sig. Den här sagan handlar om Skutte. Ja, just det. Den handlar om Skutte och dig. Och filten. Precis. Hej! Flopp gjorde en mantel till mig av filten så att jag kunde göra svosh med Skutte. Men sen blev filten alldeles våt i toaletten. Och där är det blä och smutsigt. Så Flopp fick lägga filten i tvättmaskinen. Och jag blev ledsen. Men Skutte lät mig gosa med hans mantel. När jag inte kan krama din gosefilt. Är det bra att hitta något annat man kan krama i sängen? Filten. Det är någonting för Bing. Den är så gosig. Ett bra hejdå. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing leker med Sola idag. Jaha, nu kommer Amma för att hämta dig, Sola. Jag vill inte att du ska gå hem. Jag vill inte heller gå hem. Vi gömmer oss. Ja! Hej, Amma! Hej, hej! Är Sola klar att följa med hem? Ja. Oh. Vart har de där busfröna tagit vägen? Nej, men de var här nyss. Solas glitterskor. De måste vara här någonstans. Här är ni! Nu tittar hon i skåpet. Men vad synd att de inte är här. Jag som lagat Solas älsklingsrätt superduper smarrig spaghetti. Men jag får väl äta den alldeles själv. Jag älskar superduper smarrig spaghetti. Nej men Sola. Sola kommer. Din lilla rackare. Så ja. Alla som haft kul idag räcker upp en hand. Nu håller vi kvar händerna i luften och vinkar hej då. Hej då. Hej då. Jag vill inte säga hej då. Nej, det vill inte jag heller. Okej, vad sägs om en liten stund till? Ja! Medan vi hjälps åt att städa rummet. Ja, okej.
Jag räknar baklänges medan vi städar tillsammans. Och när jag kommer till noll, då är det dags för Sola att gå hem. Är ni med? 10 tulipaner. 9 tulipaner. Här. Okej. 8 tulipaner. 7 tulipaner. Oh. Så där ja. Ah, mina skor. Men var är den andra? 6 tulipaner. Här är den. 5 tulipaner. Jag kan inte gå hem utan mina glitterskor. Nu är det 4 tulipaner. Du, vi gömmer dem. Ja. Och sen behöver vi inte säga hej då. Bra, vi slipper säga hej då. Ja, skynda dig. 3 tulipaner. Jag räknar fortfarande. 2 tulipaner. 1 tulipan. Nu är det 0. Var har ni gömt undan Solas skor? Kan de vara i skåpet? Om jag var en av Solas skor, skulle jag då ligga i tvättkorgen? Sola. Aha. Och vad kan den andra vara? Bing. Du har väl inte gömt Solas glittersko i toaletten, hoppas jag. Se så, upp med dig. Oj, oj, oj. Bing. Hörru, Bing. Du vet vad som gäller. Ner i toan ska bajs, papper eller kiss. Allting annat är en miss. Fy, blä. Nu måste vi tvätta den här stackars skon. Men jag vill inte att Sola skulle gå hem. Det var därför jag gömde skon där. Nu är den alldeles blöt ju. Kom nu, Sola. Vi får hitta något annat du kan ha på dig. Bing blötte ner min sko. Den torkar så småningom. Men hur blötte du ner Solas sko? Jag gömde den i toaletten. Det var inte meningen att den skulle bli blöt. Gömde du den i toaletten? Jag vill inte säga då. Men nu är det inget bra hej då. Nu är det nej då. Åh, ett nej då. Bing, tror du du kan få det till ett bra hej då igen? Ja. Förlåt att jag blötte ner en sko, Sola. Du kan ta min gula stövel istället. Stövlar blir inte våta. Det var ju snällt av dig, Bing. Sola, vill du prova den? Okej. Okay. Jag vill gå hem så här. Det är roligt. Du kan få tillbaka din sko när den torkat, Sola. Och du kan få tillbaka din stövel när du kommer hem till mig. Får jag komma och leka imorgon? Ja visst, det är klart att du får komma och leka imorgon. Ja! Okej, hej då Bing. Hej då Flo. Hej då Amma. Hej då Sola. Hej då Sola. Hej då Bing. Hej då. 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 Och vi vill inte säga då. Så vi gömde hennes glitterskor. Och jag gömde den i toaletten. Och den blev alldeles våt och blä. Och Sola sa att det inte var ett bra hej då, utan ett nej då. Så att jag gav min gula stövel till Sola. Och sen sa vi hej då. Hej då! Hej då! Nej, toan ska bajs och kiss och papper. Allting annat är en miss. Ett bra hej då. Det är någonting för Bing. Hej då! Ekollon. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing är ute och leker med Sola idag. Jag ser någonting här kring. Någonting med färgen. Röd! Är det
rött löv. Ja, det är ett rött löv. Bra gissat, Sola. Min tur. Jag ser någonting här i kring. Någonting med färgen gult. Åh, dina skor. Nej, Knasboll. De är guldfärgade. Åh, ett träd med gula löv. Ja. Wow. Sola. Oj, jag tog ett. Varför är löven i en massa färger nu? Det är för att det är höst. Träden förbereder sig för vintern. Oh. Hopp! Titta, löven ändrar färg och faller ner från träden. Jag fångade också ett höstlöv nu. Wow! Oj, oj! Vi letar efter fler höstiga saker. Ja! Ja! Jag kommer att hitta några. Ja, jag också. Jag ser någonting här kring. Åh! Är det där något som är höstigt, Flopp? Ja, Bing. Det är det. Någonting runt. Ett ekollon. Japp. Ja, ett ekollon. Det stämmer. Kolla, så. Kolla, där ligger till. Ekollorna ramlar från ekarna. Oh. De gör sig klara för vintern. Ja, Sola. Kolla. Ett, två, tre. Jag tycker hitta massor. Jag ska hämta ett där borta. Okej. Vilken rolig hatt du har på dig, lilla ekollon. Oh, där är några. Oh. Jag har hittat fler. Ett, två, tre, fyra, fem, sex ekollon. Jag ska leta här. Hittar du några, Bing? Jag hittar inga fler nu. Titta! Där borta! Där är ett annat stort träd. Ja, vi letar där. Kom nu, Flopp. Skynda dig. Vi ser efter om det är lek. Flopp! Jag kommer, Bing. Där är ett. Det är en ek där också. Du har rätt. Ett, två, tre, fyra, fem, sex. Nu har vi sex stycken. Titta! Här är det till! Ett, två, tre, fyra, fem, sex. Igen! Bing! Japp! Nu tycker jag hitta nummer sju. Skynda dig! Där är ett. Ja. Oj, kolla! Ett, två, tre, fyra, fem, sex. Oj! Det är sex igen! Mm. Dumma ekollon. Det stämmer inte. Det verkar som om några ekollon har försvunnit. Men vart har de försvunnit? Vi får försöka ta reda på det. Åh! Vi gömmer oss bakom busken där borta. Då så. Nu måste vi vara tysta som möss. Okej. Okay. Vad ser ni för någonting? Jag ser ingenting alls. Nej. Inte än. Men vänta lite, så ser vi vad som händer. Jag ser någonting här kring. En ekorre! Ja! Den äter upp våra ekollon. Oj! Vilken fräck liten ekorre. Nu ska den äta till. Jag tror inte att den ska äta det ekollonet, Sola. Oj. Oj, den springer iväg med det. Men varför? Vi spanar lite till. Sola. Oj, den gömmer vårt ekollon. Jag tror den ska hämta fler. Säkert massor av
kolon. Varför behöver ekorren så många flopp? Den kanske sparar dem till senare, Bing. Åh, till vintern. Ja. Ekorren förbereder sig till vintern. Precis. Vi ska nog lämna kvar våra ekollon i parken. Ja, så ekorrarna kan få äta dem. Det var bra tänkt av dig, Bing. Och av dig också. Hej! Vi letade efter ekollon i parken och hittade 1, 2, 3, 4, 5, 6 ekollon. Men sen så var det 6 igen och igen. Och det stämde inte. Då sa jag, ser någonting här kring. En ekorre! Ekorre räknar inte ekollon. De äter dem. Och Sola och jag hjälpte ekorren att hitta ekollon till vintern. Ekollon? Det är någonting för Bing. Och någonting för ekorrar. Vaccination. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Jag besöker doktor Bing idag. Jag kommer in. God morgon, doktor Bing. Sätt dig där så ska jag göra din vaccination. Vet du förresten vad en vaccination är? Jag ska berätta. Det är medicin som är till insidan av din kropp. Och du slipper bli sjuk. Oh. Och när det är färdigt så får du ett klistermärke. Ja, det låter bra. Är du beredd? Jag tror det. Så. Är det klart nu? Ja, nu är det klart. Det gjorde inte alls ont som jag trodde. Jag tror det är dags att vi går till kliniken. För nu ska ju du bli vaccinerad, Bing. Okej. Titta, Flopp. Där är den snurrande dörren. Vänta. Bäst att vänta tills den stannar, Bing. Nu kan vi gå in. Japp. Snurra runt, snurra runt, snurra runt och runt. Hej, Bing. Sola är här, Flopp. Ja, titta. Hej på dig, Bing. Hej, Sola. Hej, Flopp. Hej, Sanamma. Jag ska få en vaccination. Oj. Jag också. Hej, Sola. Hej, doktor Molly. Hej, Bing. Jag är doktor Bing. Förlåt mig. Ja visst, doktor Bing. Jag är klar för min vaccination nu, tack. Jag gillar din entusiasm, men oss läkare emellan. Vi ska nog ta alla i tur och ordning. Jaha. Det betyder att det är dags för Sola. Mm. Känner du dig redo, Sola? Ja, jag vill inte bli vaccinerad längre. Var inte rädd, Sola. Det är ett pyttelitet stick. Mm. Och sen får du ett jättefint glittrigt skuttesvorsmärke. Sola. Oj. Nu kan du komma in, Sola. Okej. Såja. Tror du att Sola fått sin vaccination nu, Flopp? Jag vet inte. Tror du att det gör ont? Bara lite. Men det går över fort. Titta, Bing. Jag fick ett skuttesvorsmärke. Ja! Bra gjort, Sola. Då så. Jag har en doktor Bing som nästa på listan. Det är jag. Kom nu, Flopp. En VVB. En väldigt viktig Bing. Nu går vi, Sola. Hej då! Hej då, Sola. Hej då, Flopp. Jag kommer. Käre värld. Jag hoppas vi inte är sena. Hej, Bing. Hej, Bing. Hej, Pando. Det är min tur att få min vaccination nu. Pando, du är här. Bra. Slå dig ner. Det är snart din tur. Okej. Då så. Doktor Bing. Jaha, du kan sätta dig där, doktor Bing. Bredvid Flopp. Kan jag få hålla i skutte? Ja, visst. Det blir nog ett pyttelitet stick. Du får kavla upp ärmen lite grann. Så, här. Jag tycker att du är en väldigt duktig läkare, doktor Bing. En väldigt, väldigt duktig läkare, minsann. Är medicinen i min arm redan? Ja. Det gjorde nästan inte alls ont. Det var väl bra, Bing? Jag tycker du förtjänar ett av mina klistermärken. Eller hur? Ja, gärna. Ja, tack. Här. Vad säger du om det här? Nej. Ett fint
fint och glittrigt skuttesvorsmärket, tack. Oj då, nej. Jag tror inte vi har några såna kvar. Det här då? Ett glatt ansikte på en raket. Tack så mycket. Oh, tack, tack, Molly. Tack, förlåt. Men jag vill ju ha det fina glittriga skuttesvorsmärket efter min vaccination. Åh, vad synd, Bing. Det var en besvikelse. Ja, en besvikelse. Pando, varsågod. Jag vill inte bli vaccinerad. Det kommer göra ont, som Bings gjorde. Jag undrar om doktor Bing ska prata med Pando. Min vaccination gjorde inte ont, Pando. Nästan inte alls. Det måste ju ha gjort ont. Du är ju ledsen. Ja, för jag vill ha ett jättefint, glittrigt skuttesvorsmärke. Oh. Jaha. När du får din vaccination kan det göra ont bara pyttelite. När doktorn får in medicinen i armen. Mm. Men sen får du ett märke som det här. Det blir toppen. Och jag gillar det här. Kände du dig lite mer redo nu, Pando? Ja, jag tror det. Oh, bra. Då går vi in. Dr. Bing, jag får inte så många läkarpatienter, så jag höll nästan på att glömma en sak förut. Här. Vad är det där? Det är ett diplom. Där det står hur duktig du var. Och här kan vi skriva ditt namn. Åh, ja. Fint. Dr. Bing. Det ska inte svors. Det ska inte svors diplom. Flopp, ja. Titta! Vilket fint diplom. Tack snälla, Molly. Nej, det är du som ska ha tack, Dr. Bing. Det var väl bra, Bing. Dr. Molly, kan jag få min vaccination nu? Oj, ursäkta. Hej, jag fick min vaccination idag. Men Dr. Molly hade helt slut på de fina glittreskuttesmorsmärkena. Och då blev jag besviken. Pando trodde att vaccinationen gjorde ont och han blev rädd. Så jag sa till honom att min vaccination nästan inte gjorde alls ont. Och sen gav doktor Molly mig ett jättefint skuttesvorsdiplom. Här. Att gå till doktorn, det är någonting för Bing. Och jag är doktor Bing. Bubblor. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing leker med Pando idag. Ja! Titta! Oj, en bubbla! Smäll den! Blopp! Oj, en bubbla till! Smäll den! Blopp! Plopp. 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 De är borta. Bubblor. Bubblor. Plopp. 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 Men de är borta igen. Få se. Bara en gnutta till av det här. Ah. Flopp! Vi hittade bubblor! Såg du dem? Ja, jag såg dem. Vad är det för någonting? Jag gör lite bubbelsåpa. Oj! Bubbelsåpa! Bubblor! Kan jag också få blåsa? Ja visst. Här. Du behöver en bubbelblåsare. Kan jag få en orange, snälla? Varsågod. Tack, tack. Kan jag få den blåa? Ja, här. Tack, Flopp. Då så. För att bli en bubbelmästare behöver man bubbelblåsa och sen blåser man precis lagom mycket. Nu ska jag blåsa en. Jag också. Flopp, det funkar inte. Nej, inte min heller.
om vi blåser ännu mer försiktigt. Bara ett litet puff. Så här. Doppa. Droppa. Och sen försiktigt. Oh, wow! Min tur. Min också. Doppa. Doppa. Droppa. Droppa. Och nu försiktigt. Oh. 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 Bubbla. Så där, Pando. Nu kan du det. Plopp. Du kan väl försöka igen. Okej. Doppa. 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 Droppa. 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 Och försiktigt. Oh, ho, ho. Bubbla. Plopp. Min bubbelblåsare blåser ju inte några bubblor. Jaså. Får jag låna din? Oj, okej. Vi byter. Okej. Nu ska jag blåsa en jättestor bubblaflopp. Okej. Doppa. Doppa. Droppa. Droppa. Och försiktigt. Oh. Ja! Det fungerar fortfarande inte. Vi fortsätter att försöka. Här finns massor av bubblor som väntar på att bli gjorda. Okej. Droppa. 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 Precis så. Och försiktigt, blås all din luft in i bubblan. Lugnt och försiktigt, Bing. Ta inte i för mycket. Oh. Oh. Titta! Jag klarar det! Det var väl bra det, Bing. Plopp. Pando! Ja, oh, Pando. Vad är det? Det var ju min bubbla. Jag ville smälla den själv. Mm. Jaha. Ja, att smälla bubblorna är ju en del av nöjet. Oh. Använd din luft för att blåsa fler bubblor, Bing. Okej. Okay. Och den här gången får du inte smälla den, Pando. Okej. Okay. Doppa. Jag kan visa dig. Nej, jag kan själv. Oh. Titta! Oh. Jag gjorde massor av bubblor! Ja. Hur gjorde du det där? Jag vet inte riktigt. Jag bara viftade och då kom de ut. Du har kommit på ett eget bingsätt att göra bubblor. Bingbubblor! Bingbubblor! Visa mig, visa mig! Okej, okay. Så här. Först får man doppa. Mm. Sen droppa och sen svoosh! Du är en bubbelmästare! Oh, jag är en bubbelmästare! Jag också! Båda är bubbelmästare! Oh. Titta vad fint! Ah, plopp, plopp! Plopp, plopp! Plopp! Bubblor! Plopp, plopp! Hej! Flopp visade oss hur man gör bubblor. Och jag kunde inte göra en. Men Flopp sa till mig att... väldigt försiktigt. Så då gjorde jag en bubbla. Men sen tog Pando och... Flopp! Fast det var inte elakt. Att smälla bubblor är precis lika kul. Sen kom jag på ett nytt sätt att göra bubblor. Och det gjorde vi massor! Att blåsa bubblor, det är någonting för Bing. Och nu är jag bubbelmästare! Isglass. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Och det är väldigt varmt idag. Mums, hallon. Här, smaka på ett. Tack så mycket. Åh, det var jättegott. Den ska vara full, ända upp till kanten. Går att fylla den snabbare, Flopp? Tyvärr inte, det kommer att ta en stund. Det är Gina,
Kan jag få en isglass, Flopp? Snälla. Ja visst, det är ju isglassväder idag. Kom då. Hej Gina. Hej på det, Bing. Hejsan, Flopp. Hej, vad roligt att se dig just idag. Hej, Mulle. Jaha, vad vill du ha och svalkade med den här varma dagen? Oj, apelsin. Det gillar jag. Den är jättegod. Vad är den där gröna färgen för något? Det är läcker lime och citron. Och den här är smarrig svart vinbär. Jag vill ha en isglass med apelsinsmak, tack. Bra val, Bing. Två med apelsinsmak, tack. Varsågoda. Och kom ihåg, slicka snart. De smälter med fart. Det ska jag. Tack så mycket. Hoppas det smakar. Vi ses, hörni. Ja, vi ses. Hej så länge. Hej då. Hej då, Mulle. Hej på er. Vad får det lov att vara? Den är fortfarande inte full. Nej, inte riktigt. Vi kan väl slå oss ner här i skuggan. Och så äter vi glassarna medan vi väntar. Okej. Oj. Slicka snart. De smälter med fart. Precis. Vad var det? Det plaskade i vattnet. Ja, jag hörde det. Vi ser efter. Det är den där gröna grodan igen. Hallå, grodan. Grodan? Den är säkert varm, precis som vi. Ja, så det är därför de ville plaska i vattnet. Nej, titta. Grodan gillar inte. Den vill komma upp. Kom igen, grodan. Hoppa. Den kanske behöver vår hjälp. Ta det lugnt, grodan. Vi hjälper dig. Kan jag ta den här? Bra idé. Men först lägger vi undan glassarna. Nu tar jag upp dig, grodan. Vi tar det försiktigt så den inte gör sig illa. Okej. Kom här, grodan. Den simmade iväg. Oj, ställ dig här, Bing. Försök igen. Lugnt och fint. Lugnt och fint. Den simmar iväg. Den kanske är lite rädd. Om du håller baljan alldeles stilla, då kanske den kommer till dig. Alldeles stilla. Simma hitåt. Såja. Flopp, den är i baljan. Bra gjort, Bing. Kom, jag hjälper dig. Lugnt och fint, lugnt och fint. Såja. Vi sätter ner den i skuggan. Försiktigt. Hoppa hem, grodan. Sådär, ja. Hej då, grodan. Jag klarade det. Jag hjälpte grodan. Det var väl bra det, Bing. Nu äter vi glassarna. Det ska bli gott. Oj. Min isglas. Kära någon. Vad har hänt, Flopp? De har ju försvunnit. Ja, de har smält, Bing. Isglassar måste hållas iskalla. Ja, medan vi hjälpte grodan smälte solen våra isglassar. Ja, men jag vill ju ha min isglass. Jag vet, jag vill ha min också. Kan vi köpa nya isglassar? Nej, det tror jag tyvärr inte. Jag tror Gina har åkt. Vi tittar vad vi har här inne. Okej. Vad sägs om några saftiga hallon? Jag tycker om hallon. Men de är inte glassiga. Ja, men du... vi har is i frysen. Och hallon. Flopp, kan vi mixa ihop dem? Strålande idé. Mimmi! Mixen Mimmi. En mixer av högsta klass. Mimmi bäst i klassen. Då så. Hallon. Japp. Jättebra. Mums, mums, mums. Nu tar vi isen. Japp. Får jag köra högsta farten? Här behöver vi ha låg fart. Okej. Kör! Glassiga hallon. Vad gott. Visst ser det glassigt ut? Och bärigt? Hallonmosis.
Mums, mums, mums. Vilket bra namn. En hallonmosis till dig och en till mig. Åh, gott. Får jag dricka min i barnbassängen, Flopp? Bra idé, Bing. Hej! Jag och Flopp köpte isglassar och sen hoppade grodan ner i bassängen. Plums! Och kunde inte komma upp. Så jag hjälpte den med min balja och låt tillbaka den i röret. Men sen hade våra isglassar smält bort i den heta solen. Då la vi hallon om is i Mimmi. Hon hjälpte oss att göra en hallonmosis. Ifall du har en isglass måste du slicka den snabbt innan den smälter bort. Isglassar, det är någonting för Bing. Åh, jättegott. Bollen. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing leker med sin boll idag. Passa mig! Oj, ja, sparka till mig! Passa till mig! Oj, oj! Den är bakom dig, Bing! Jaha. Varsågod, Bing. Oh, tack så mycket. Sparka till mig nu, Bing! Sparka till mig! Sparkar du då? Jag gillar inte när den kommer så snabbt. Jag älskar stora sparkar. Kolla vad hård det är sparka. Oj. Akta! Oj. Förlåt, Flopp. Jag tror den här matchen behöver en domare. Det är därför jag inte gillar hårda sparkar. Men det gick bra, va? Ja. Inget ömtåligt gick ju sönder. Pando, kan du visa allihop hur man gör en stor spark? Oj, ja! Och hur man gör en liten spark? Ja, en liten spark. Gör man bara så här. Jag förstår. Man står stilla och sen sparkar man försiktigt med främre delen av foten. Och passa till mig, Flopp! Jag tycker om att göra små sparkar. Jag vill att det ska vara stora sparkar. Det vill jag också! Ja! En stor spark gör man... Är det här en bra plats för en stor spark, Pando? Finns det något här som är ömtåligt? Ja, era fönster, Flopp. Precis. Just det! Men där borta då? Mot staketet? Ja! Vilket bra förslag! Och en stor spark gör man... Så här! Aha! Snyggt skott! Alltså, när man gör en stor spark springer man fram mot bollen och tar sats med foten. Ja! Snälla, kan jag få försöka nu? Ja! Okej. Du missade Bing. Bollen, Bing. Är det inte roligt? Förlåt, Bing. Försök igen. Ja! Såg ni vilket skott, Bing? Det var bra gjort. Ja, vi kan leka vem kan sparka bollen allra längst. Det kan jag. Vi kan använda Flopps blomkrukor. Flopp? Ja, Bing. Får vi använda dina blomkrukor? Ja, visst. Ja. Då ska vi se. Jag har en orange, grön och röd. Jag tar orange. Jag tar röd. Jag tar grön. Jag börjar. Snyggt skott, Pando. Bra skjutet. Vem är det nu? Jag vill prova. 1, 2, 3. Jag såg ni såg. Men oj, Sola. Du är så bra på att sparka, Sola. Jag vet. Oj. Du leder. Okej. Nu är det min tur att ta ledningen. Roligt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Du behöver bara ta 3 steg bakåt. Bing. Jag tänker göra den största sparken jag sett. Ja! Ja, Bing! Ja, jag har vunnit! Du rullade åt fel håll, bollen. Passa, Bing! Passa till mig! Nej! Bing. Oj då! Hoppsan, gick det bra med dig, Bing? Ja. Då så, alla står stilla som en staty.
Vi måste vara väldigt försiktiga med glasskärvor. Jag gillar att stå stilla som en staty. Jag också. Det var inte meningen. Jag lovar. Det var en olyckshändelse. Ja, jag vet. Jag tror dig, Bing. Men stanna där. Kära värld. Var snälla och ta 3 statysteg bakåt. 1, 2, 3. Jättebra. Tack ska ni ha. Förlåt, snälla Flopp. Bollen flög iväg åt fel håll. Jag vet, Bing. Jag glömde den med stora sparkar och så. Det är väldigt lätt att man glömmer när man har roligt. Kommer det där fönstret att få ta sitt hela tiden? Får se nu. Nej då. Går det att laga, tror du? Med lite klister? Ja. Jag tror nog du behövs en ny glasruta. Du rörde dig, Pando. Nej. Kom, den här vägen allihop. Det kommer att ordna sig med fönstret. Det var en väldigt, väldigt bra sparkning. Ja, det var det. Men jag är rädd att krossat glas betyder slut på bollspel i trädgården på ett tag. Hörrni, vad sägs om att vi tar med några morotsbullar? Ja, morotsbullar! Gott! Och tar med oss bollen till parken. Ja, vi går till parken! Kom, så går vi! Vi kan göra jättestora sparkar i parken, ja! Ja, vi leker med bollen i parken! Hej, vi lekte med min boll i trädgården. Och jag och Pando vill göra stora sparkar. Flopp sa att vi skulle vara försiktiga, för det finns ömtåliga saker. Och jag vill sparka bollen längst av alla. Men bollen flög åt fel håll och träffade fönstret. Krasch! Oj. Och då blev nog Flopp ledsen. Och det gillade jag inte. Men sen sa han att han kan laga fönstret. Och att vi kan göra jättestora sparkar i parken. Att leka med bollen är någonting för Bing. Puts it to me, Bing! Ja! Här kommer jag. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing får vara med om något nytt idag. Kolla! Hoppsan! Den var ny. Ja visst. Kom nu, Bing. Här ska man in. Kolla på mig. Ja. Ja, jag såg dig och Skutte såg dig också. Kom nu, Bing! Bing! Den är så gungig! Såg ni mig, Flopp? Ja då, vi såg dig! Pando! Kom igen, Bing! Den är så vinglig! Såg ni mig, Flopp? Jajamensan! Går det bra där uppe, Bing? Ja, det går bra! Oj! Kolla på ruskanan! Titta på mig! Här kommer jag! Vad är det, Bing? Det är jättehögt. Kommer du ner? Ja, det är alldeles för högt.
Det gillar jag inte. Okej, ska jag komma upp? Ja. Kan du ta med dig Skutte? Ja visst, vi är på väg. Rutschkanor i toppen. Kom och testa. Här kommer jag. Flop. Så där ja, Bing. Den är väldigt vinglig, Flop. Ja, det är den faktiskt. Kolla på mig. Här kommer jag. Hej, Skutte. Jaha, så du gick upp för trappan och genom den tippande tunneln. Ja. Och sen den gungiga repstegen och den vingliga bron. Ja. Åh, vad kommer sen? Rutschkanan. Men den är för hög. Åh, den är hög. Wait! Åh! Hej Bing, det här är kul! Bing, ska vi titta på en gång när Pando åker? Så vi vet vad vi ska göra när det blir vår tur. Pando? Ja? Kan du visa oss hur du åker? Var inte rädd, Flop. Du bara göra så här. Här kommer... Ja! Det ser roligt ut. Skulle det kännas bättre om jag åker först? Då försvinner du ju. Men så här då? Ska vi låta Skutte få åka först? Okej. Kom igen nu! Jag tänkte låta Skutte åka först. Jag tar emot honom. Är du beredd, Skutte? Ja! Kolla på mig! Här kommer jag! Ja! Skutte! Han gillar det. Precis. Nu är din tur, Bing. Nu gäller det, Bing. Titta på mig, Flop. Här kommer... Ja! Okej, här kommer... Bra! Såg du mig åka? Såg du mig? Ja, jag såg dig. Det var väl bra det, Bi? Ja! Gör det! Och där fick man klättra, och så fick man tippa, och sen fick man vingla. Och det var kul. Och det fanns en jättehög rutschkana, och den var läskig. Så Pando visade oss, och Skutte fick åka före mig. Om du är rädd för att göra någonting, kanske se på när någon annan gör det. Och om de gillar det, kanske du gillar det också. Rutschkanor! Det är någonting för Bing. Jag vill åka igen! Hej då! Precis runt hörnet bor Bing och jag. Vad är det Bing har hittat idag? Oj! Åh! Det är något på mina kritor, Flop. Ah! Du har hittat en ballong. Nä, Flop. Det här är ingen ballong. Ballonger är stora. Jo visst, men först är ballonger små. Det behövs lite innan det blir större. Flop, det funkar inte. Vänta.
Vi måste göra en knut. Där flyger den. Var tog den vägen, Flopp? Mm. Där är den ju. Kan jag få den stor och kvar den? Ja, visst. Om du väntar tills jag har gjort en knut så fortsätter den att vara stor. Den säger hej till oss. Mm. Ska vi rita ett ansikte? Mm. Åh, vilket fint leende. Hej du. Hej sambalong. Den pratar med mig. Ta det försiktigt. Annars kan det bli ett... Puff! Men ballongen gillar det. Puff, puff. Boink, boink. Boink, boink, boink. Akta nu. Kom ihåg, det kan bli ett puff. Hopp. Hopp. Får jag göra så? Man måste vara hopp. Lätt på handen, hopp. Med ballonger, hopp. Hopp. Ah, hopp. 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 Boink, doink. Oj. Titta, nu. Oj, akta nu. Så det inte blir ett hopp. Var är min ballong? Den kanske inte gillade att bli sparkad. Åh. Oh. Oh. Kom tillbaka, jag ska inte sparka på dig. Hej, ballong. Titta, Flopp. Jag har en stor rumpa. Ja, titta. Oj. Ballonger tycker nog inte om det där. Det gör de visst det. Bing! Hur är det med dig? Gick det bra? Åh, det smällde högt. Var är ballongen? Mm. När du hoppade upp och ner sa ballongen poff. Här. Det här är inte ballongen. Mm. Kan du göra en stor igen? Det går inte. Den sa poff. Jag vill ha tillbaka den. Ja, den kan inte komma tillbaka. Den sa poff. Och när ballongen säger poff hjälper det inte hur man försöker. De går inte att blåsa upp igen. Får jag behålla den? Klart du får. Vad tycker du vi ska lägga den? Så att du inte glömmer den. Min hejdålåda. Bra idé, fina Bing. Vi hämtar din hejdålåda. Det blir bra, ballongen. Du får bo i hejdålådan. Sådär, ja. Åh! Titta på sakerna jag har sagt hejdå till. Här är min svarta bil. Den har tappat alla hjulen. Hej då, bilen. Det här är Skuttis vrida upp sallad. Den går inte att vrida upp längre. Hej då, salladen. Och här är min pingvinpenna med alla färgerna. Nu finns det inga färger kvar. Hej då, pingvinpennan. Ballongen får det bra i lådan. Och jag kan titta på den när jag vill. Det kan du. Hej då, ballongen. Hej då, ballongen. Ska vi rita ballongen så du minns hur den var innan den sa poff? Ja, jag ska rita den här. Glöm inte ansiktet. Vilket fint leende. Titta, Flopp. Nu har jag svarta bilen, skuttisallad och pingvinpennan. Och där är ballongen. Vad gör den? Den flyger upp och upp och upp. Är du klar att ställa undan hejdålådan nu? Ja. Det låter bra, fina Bing.
hitta en ballong. Och Flopp blåste så den blev stor. Och ballongen var toppen att leka med. Sen hoppade jag bam, bam. Och det tyckte den inte om. Och det blev ett... När ballongen smäller kan de inte komma tillbaka. Fast man försöker blåsa upp dem. Så ballongen fick bo i min hejdålåda. Har du sönder någon sak du gillar kan du lägga den i en hejdålåda. Den har det bra där. Och så glömmer den aldrig. Hejdålådan. Det är någonting för Bing. Hejdå!